Nu så gäller det skolan, för Skolinspektionen har granskat 28 grundskolor runt om i landet där andelen elever med godkända betyg är betydligt lägre än riksgenomsnittet. Och det visar sig att ingen av skolorna under en 10-årsperiod har lyckats förbättra resultaten så att fler elever blir godkända. De granskade skolorna har flera saker gemensamt. De har till exempel en högre andel elever med utländsk bakgrund jämfört med andra skolor. Och här ser vi att 2019 så var andelen 67% och samma siffra för resten i landet, det är 27%. Det är genomsnittet i svenska skolor. Vi ska säga att utländsk bakgrund innebär att eleverna antingen är födda utomlands eller så är de födda i Sverige, men båda föräldrarna är födda i ett annat land. Det är också så att en låg andel av eleverna i de granskade skolorna har föräldrar med eftergymnasial utbildning. Ungefär var tredje elev har det. Och snittet i Sverige, det ligger, som ni ser, betydligt högre. Dessutom så har skolorna hög omsättning av rektorer och ofta så får de dåligt stöd från huvudmännen. Vi har besökt en skola i Sundsvall, Nirvenaskolan. Ja, men jag tycker att det är dåligt, alltså att många inte klarar sig. Det är jättetråkigt. Skolinspektionen har granskat 28 skolor där kunskapsresultaten varit bland de lägsta i landet under åren 2010-2019. Problemet här på Nirvenaskolan, precis som på de andra granskade skolorna, är att en för stor andel av eleverna går ut skolan utan fullständiga betyg. Jag tror att det är många som inte har den framtidssynen att se att och när jag blir stor så vill jag göra det här. För det är ganska svårt att veta det. Då tror jag att det är svårare att hitta motivationen. Det som rapporten i första hand slår fast är att stödet till rektorerna från skolornas huvudmän, framförallt kommuner, är både missriktat och bristfälligt. Det vi har kunnat se är att många satsningar görs. Men det som saknas många gånger är de specifika satsningarna. Att skolhuvudmännen tar reda på skolornas behov. Tycker du att ni har stöd från kommunen som är anpassat efter era behov? Med tanke på de elever vi har och de behov vi har så skulle vi absolut kunna ha mer stöd. Om jag kan titta bakåt i tiden, då kan jag nog säga att man kanske hade kunnat gjort på ett annat sätt. Men jag tror att vi har löst upp det här genom att ändra organisationen. Men Skolinspektionen har en annan uppfattning än skoldirektören i Sundsvall och efterlyser mer handfasta grepp. Jag har många idéer. Att satsningarna som man gör många gånger inte handlar om undervisningen utan de kan handla om organisatoriska frågor till exempel. Men det är ju oerhört viktigt att satsa på undervisningens kvalitet. Det är ju avgörande i skolor som har svaga kunskapsresultat. På Nirvenaskolan är eleverna tydliga med att de också har ett eget ansvar. Jag tror inte att det är skolans fel. Jag tycker skolan är bra och att lärarna är bra. De förklarar, de gör det de ska göra, de gör sitt jobb. Men det är eleverna som jag tycker ska ta mer ansvar. Skolinspektionen konstaterar också att de granskade skolorna visserligen har fler lärare per elev än riksgenomsnittet, men att andelen behöriga lärare är lägre och att skolorna ofta har en stor omsättning av rektorer. På en tredjedel av skolorna har man haft 5-8 olika rektorer under granskningsperioden. Man kan säga generellt när det blir hög rektorsomsättning så leder det lätt till att skolutveckling avstannar. Även Nirvenaskolan har haft en stor omsättning av rektorer, men den nuvarande rektorn är nu inne på sitt tredje år och hennes uppfattning om vad som måste göras för att höja kunskapsresultaten stämmer väl med det Skolinspektionen konstaterat. Vad är det i skolverksamheten som ni måste förbättra? Ja, men det är ju undervisningen, för det är ju där man hamnar. Och här finns nu utbildningsminister Anna Ekström och även Nyamko Sabuni, partiledare Liberalerna. Välkomna hit båda två. Tack. Anna Ekström, ingen av de här skolorna som granskats har lyckats vända utvecklingen när det gäller andelen elever som får godkända betyg. Som skolminister, vad är den huvudsakliga förklaringen? Jag tror att förklaringarna är mycket det som beskrivs i Skolinspektionens rapport och i inslaget. Vi måste satsa mer på att ge direkt och tydligt stöd till de skolor där behoven är som störst och mer resurser också till dem. Och varför är det inte så då? Ja, det har vi gjort under senare år, men för mig är det uppenbart att vi måste göra det mer. Dessutom så måste vi, som sägs i inslaget,
huvudmännen, som ju är de kommunerna och friskolorna som är ansvariga för skolan i Sverige. Det är ett tungt ansvar som ska tas på mycket stort allvar. Där måste man följa upp resultaten, kolla hur det går i de olika skolorna och anpassa åtgärderna efter det som behövs. Och precis som sägs av Skolinspektionen, det är i undervisningen det händer. Undervisningen måste få den prioritet som den ska ha i skolan. Lärarna måste få tid, kraft och resurser att genomföra undervisningen på ett bra sätt. Ja, nu Anka Sabuni, din förklaring till att det ser ut så här. Ja, jag tror att den förklaring som gavs i inslaget är precis det som är. Och jag menar att den här rapporten visar ännu en gång att kommunaliseringen av skolan var ett stort misstag. Vi behöver förstatliga skolan. Anna Ekström här talar om mera resurser, och det är jättebra. Skolan behöver mer resurser, men idag är det ett lotteri vilken kommun du bor i, om det finns pengar att faktiskt ge till skolan. Dessutom så ser vi också en stor omsättning av lärare i utsatta områden eller i skolor på landsbygden. Där läraryrket inte längre har den kvalitet som den behöver. Stor omsättning på lärare, stor omsättning på ledarskapet. Och det gör att barnen inte får den utbildning de har rätt till. Så vi behöver också se till att läraryrkets status ökar genom att förstatliga skolan. Men om vi tar det här då med en huvudman som ni vill, förstatligande. Vad säger du om det? Är det en lösning? Ja, nu säger Nyamko Sabuni att hon vill förstatliga skolan. Men det är en sanning med modifikation. För Nyamko Sabuni vill förstatliga de kommunala skolorna. De fristående skolorna, där vill Nyamko Sabuni inte röra dem. Och det innebär att alla de pengar, alla de miljoner, hundratals miljoner som vi idag betalar ut och som går till vinstutdelning i de fristående skolorna, de kommer kunna fortsätta göra det med Nyamko Sabunis förstatligande. Jag tycker att den svenska skolan, det bör finnas ett ökat statligt ansvarstagande för finansieringen och inte minst för likvärdigheten och för kvaliteten i kursplaner och läroplaner. Det är därför som vi har stärkt kursplaner under det senaste året. Jag menar att skolminister gör svensk skolan en otjänst när hon vill beskylla misslyckanden i skolan på fristående skolor. När hon inte vill att föräldrarna och barnen ska ha rätt att få välja den skola som de vill gå i. Av de här 28 undersökta skolor så är det bara 2 fristående skolor. Det är bara 15% av svenska skolelever i grundskolan som går i en fristående skola. Det kan inte vara de 15%, det kan inte vara de friskolorna som gör att skolan misslyckas. Däremot tror jag att en del handlar om misslyckad integrationspolitik. Och precis där, precis som man vill gömma misslyckandena i skolan genom att beskylla friskolor, så gömmer man också misslyckande med integrationspolitiken under mattan. Den segregation vi ser i samhället, med trångboddhet, med stenkastning, med kriminalitet i de här områdena. Det tar sig också in i skolan. Då får vi stök, oordning. Och skolan behöver trygghet. Skolan behöver studiero för att barnen ska få lära sig mer. Det handlar ganska mycket i den här rapporten om segregationen. Mm. Och ni tillsatte för 3 år sedan en utredning. Det har kommit svar på vad utredaren tycker man ska göra. Men vad har ni gjort konkret för att minska segregationen? Ja, för att minska segregationen måste vi göra 2 saker samtidigt. För det första så måste vi ge mer stöd och mer resurser till de skolor där utmaningarna är som tuffast. Det måste vi göra här och nu. Och det är också därför vi har höjt det här likvärdighetsbidraget och sett till att det finns tydligt statligt stöd till de här skolorna. Socialdemokraterna har ju haft makten i 7 år. Vad har ni gjort hittills för att minska segregationen? Vi måste göra 2 saker samtidigt, som jag sa. Och den andra saken vi måste göra, det är att motverka segregationen. Vi har hittills gått till riksdagen med ett antal förslag som riksdagen har röstat ner. Nu hoppas jag att de förslag som vi har tagit fram, som handlar om att justera skolpengen så att friskolorna inte får betalt för något de inte har ansvar för, och som också handlar om att se till att vi får ett antagningssystem som kan gynna likvärdigheten och se till att skolorna faktiskt kan motverka segregationen. Där hoppas jag på stöd från Nyamko Sabuni. Så hittills har inte blivit några år. Och jag hoppas på stöd från Centerpartiet också, för att ska vi klara det, då måste vi få riksdagens stöd. Det här är lagstiftning, det kan inte regeringen bestämma själv. Och när riksdagen har den sammansättning den har idag, ja, då måste vi kämpa hårdare för att se till att Nyamko, Centerpartiet och andra partier går i så ni kan inte göra någonting. Det är så det låter. Vad säger du om det? Men vad vi behöver, det är skickliga lärare som verkligen får vara lärare. Vi behöver studiero i klassrummet. Stockholms stad här har visat att det går att vända skolresultaten. I Järva så har man vänt till det större andel idag som får behörighet till gymnasiet. Och det handlar om skickliga lärare. Det handlar om att lärarna stannar kvar. Det handlar om att det är studiero och ordningsregler som eleverna måste följa. Följer man dem inte så får det konsekvenser. Så att vi kan göra mycket. Stockholm som storstad, som
huvudstaden i landet har ju resurser att kunna hjälpa sina skolor, men det har inte alla kommuner runt om i landet. Och det, återigen, så är det viktigt att vi förstatligar skolan. Att staten tar ansvar för styrning och också tar ansvar för innehåll och också tar ansvar som arbetsgivare för viktig yrkesgrupp så som lärarna är. Det är det som saknas idag, Anna. Inte att vi ger föräldrarna rätten att välja skola till sina barn. Nu har jag aldrig föreslagit att föräldrarna inte ska få välja skola till sina barn. Jag har heller aldrig föreslagit att friskolor skulle försvinna. Jag vill se över antagningssystemet och jag vill se över möjligheten att gå med obegränsad vinst i skolan. Och jag vill dessutom att vi ska ändra på reglerna för skolpeng så att kommunerna får de pengar som de behöver eftersom de har ett större ansvar. Men får jag säga till dig, Nyamko, då, att du har helt rätt i att lärarna är superviktiga. En erfaren, skicklig lärare, det finns ingenting som slår det. Och just därför är det viktigt att lärarna, att vi lyssnar på lärarna i de här skolorna. Och de vill ha lugn och trygghet och studiero. Men de vill också ha en mindre segregerad skola. Så låt oss lyssna på lärarna. Socialdemokraterna kommunaliserade skolan, ett stort misstag. Socialdemokraterna tog bort specialpedagoger i skolan, ett misstag. Vi har återinfört det här nu. Idag går du ut och säger att vi ska ta bort kunskapskraven i skolan. Vad har vi då skolplikt till om det inte är för att barnen ska lära sig mer? Det där var en total felaktighet. Jag har aldrig föreslagit att vi ska ta bort kunskapskraven. Jag vill ha kvar höga och tydliga krav. Jag har till och med förtydligat de kunskapskrav som alliansregeringen som tog fram och som jag tyckte var för flummiga. Det jag har ifrågasatt är om vi ska ha en skarp godkänt gräns. Det är en helt annan sak. En skarp godkänt gräns leder till eleverna. Där står ni. När de har misslyckats. Så budskap till eleverna ska vara att även om du misslyckas nu så har du en skola som kommer kunna bistå dig att korrigera dina misstag. Inte dölja att de har misslyckats, för då hamnar vi fel. Det ska vi inte göra. Tack så mycket båda två för att ni kom ikväll.